Ordningsvakterna Fredde och Robban gör en trygghetsrondering på T-centralen när de får syn på en kvinna som sitter och sover på ett tåg. Tjena, tjena. Dags upp och hoppa lite. Kvinnan är kraftigt påverkad och gör motstånd när de ska hjälpa henne ut från tåget. Vad du inte förstår. Och spottar Robban i ansiktet. Så! Kvinnan beläggs med handfängsel då hon agerar allt för aggressivt. Så! Men hon fortsätter göra motstånd. Är det så den här kvällen ska börja? Alltså att spotta någon i ansiktet, alltså det är, jag tycker det är lågt. Man tar till ett medel för att man inte har några andra medel att ta till, tror jag bara. Det känns ju lite förnedrande med tanke på att man försöker bara utföra ett arbete. Man kan ju bete sig jäkligt illa annars, men inte på det här viset, det trodde jag inte. Du, det var inte lite saliv du kom ut av det, va? Nej, det var en riktig splash i ansiktet alltså. Personer som spottar, det förekommer inte så ofta, i alla fall inte i min närhet i yrket. Det var ett tag sedan jag fick en sån här resa, man så säger. Och det är väl därför man kanske klarar av lite lättare när det väl händer då. Ja, T-centralen södra och en person gripen. Orsedan, belagd med fängsel. Spottat kollegan i ansiktet. Ja, men du har fattat. Då kan jag även se polis tillkallad där. Ja, strålande. Polis tillkallad. Tack för det. Slut. Kvinnan håller sig lugn i väntan på polisen så Fred och Robban kan hämta andan. Tack så mycket där, 1320. Klart slut. Ja, det känns ju jättetrist när det blir så här. Hennes kväll hade slutat bra mycket bättre om hon inte spottat vår kollega i ansiktet. Och hon förstörde ju tillvaron för vår personal också. Men hon kanske lär sig en läxa nu, vem vet. Förhoppningsvis så händer inte det här igen.